Yes, Pat. Hej, välkomna tillbaka till en ny blogg. Idag är det söndag. Sist vi hördes, det var bara i torsdags, min förra vlogg. Och då hade ju Oskar lämnade ju mig och åkte till Kalmar. Och jag skulle vara hemma själv med barnen. Jag såg fram emot det här. Jag tänkte att vi kommer ha så himla mysigt. Och jag såg fram emot att liksom få lite egen tid med dem. Jag tänkte att på kvällen kanske jag kan natta Elsa lite tidigare. Låta Selma och Sofia vara uppe lite längre. Kolla på film, äta godis. Ha så mysigt i soffan liksom. Alltså det var en sån katastrof. Alltså jag är så psykiskt utmattad efter de här 3 dagarna. 2 nätterna som Oskar varit borta. Han kom hem igår. Alltså, nej, jag vet inte. Jag grät till och med när Oskar kom hem igår för att jag vet inte vad som hände. Allt var liksom så här, det var bråkigt, det var tjafsigt, det var trots både från allihopa, höll jag på att säga. Nej, så att jag är riktigt psykiskt utmattad igen idag, skulle jag säga. Så jag ska plocka ihop lite i pergolan idag, för jag tror att det kommer några hit ifrån Företagarna. Heter det. Vi är nominerade till årets företagare i Sunne. Så de ska komma hit och typ intervjua oss. Sen ska vi på en liten så här, ja, nomineringsmiddag på, jag tror att det är på onsdag. Så ska jag plugga upp lite grann här så vi kan sitta här ute när de, om de, när de nu kommer, jag vet ingenting. Någonstans. Där. Vi har planterat krusbärsbuskar här för några år sedan. Där. Jag har köpt en ny maskin. Alltså den är så härlig. Den är så satisfying och drar den längs med så här en verandakant. Så här. Jag älskar den. Det här var bra den här, Oskar. Och raka hår. Skära i smör. Så, nu kan du få vattna på det här, Selma. Vi har köpt äntligen en fransk balkong till den där dörren där uppe. Som ni har tjatat på oss. Alltså det är så många som har skrivit, ska ni inte ha en balkong där? Det är livsfara, vad gör ni om barnen öppnar? Vi har ju haft en såklart en liten spärr där, så dörren har bara gått och öppnat en sån här bit. Men vi har ju självklart saknat att ha en balkong, för vi vill ju kunna öppna upp dörrarna, typ hänga ut sängkläder. Alltså, det ser ju lite dumt ut att bara ha en dörr där också. Så nu har vi äntligen köpt en balkong. Alltså vi har ju dragit på det för att panelen inte har varit klar. Och också för att det var skitdyrt. Oskar ska hämta skopan så vi kan skopa upp oss, höll jag på att säga. Lyfta upp oss med skopan och sätta fast den. Bra tjejer! Jag visade den på Instagram och då var det jättemånga som skrev. Har ni köpt en blåvit randig? Det var speciellt. Men det är ju skydd såklart. Inte riktigt vår stil att ha en blåvit. Nej, de ska inte sitta på balkongen. Bra tjejer. Elsa, vart tar du vägen? Ja. Du är på vägen nu igen då. Kolla vad hög den är. Oh. Elsa! Hon blir så himla snabb. Tur att jag har beskyddande systrar. Bra, Svea. Tack! Nu släppte hon fingret, kolla. Nej! Alltså, vilken luring du är! Oj! Barnens farmor och farfar frågade om de ville komma till deras stuga. Det ligger inte alls långt ifrån oss. Så vi har precis kört hit. Ska hänga lite här. Dumpa av dem. Och sätta upp balkongen. Alltså så fort det slog om till juni så känns det som att det var typ sommar direkt. Ja, nu. Gud, vad nice. Vilket ställe.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden. Du är trött du? Ja, du vill bara sova du. Om man tittar så där 5 år senare. Nu är jag på plats. Det var 5 år sedan vi satte in de här dörrarna. Hur ser det ut där nerifrån? Ja, får jag se. Va? Jag vill se med stängda dörrar. Men hur ser det ut nu då? Ja, det är jättefint. Okej, vi stänger väl då. Han nickar. Han tummar. Var det bra? Ja. Det blev faktiskt väldigt bra. Jättefint. Nu sover Elsa. Barnen är med farmor och farfar. Vi köpte sushi igår kväll. Har lite sushi-rester kvar. Kokteg. Du ska äta kokteg och mjölk. Ja, du kanske vill ha någon sushi-bit med också kanske? Ja, en liten bit kanske. Ja. Nej, vad jag har sett är ju bara kakan och... Pelan som har fått skita nu. Ja. Som har fått sig en... Mm. Hej. Nu ska vi kupa potatislandet. Åh, gud vad djupt det var i gräset. Jag sitter ju liksom i de här högarna här. Den här kedjan som åker skrapar bort. Jag kommer nästa projekt nu. Ja. Oh. Jag tänkte jag passar på att ta med den här när jag ändå var där bort. Ja. Fast det blir så fint och trappt. Det här är alltså nästa projekt. Det här ska ju bli ved. Alltså vi har aldrig haft så mycket någonsin. Vi har haft kanske som den där högen. Det tog ju forever. Nu är vi dubbelt och inte mer. Herregud. Jag fick ett sms på telefonen där det stod att din HelloFresh kommer snart till dig. Jag hade glömt bort att jag hade beställt HelloFresh den här veckan också. Så jag skulle, alltså de kör inte hem till oss ute på landet än i alla fall. Men jag har lånat en adress in i Sunne som jag... De lämnar av den utanför dörren bara, så kommer jag och hämtar upp den. Oh, så då ska jag dra in till Sunne. Passa på också, för att vi... Nu när vi satt upp på den här balkongen, tanken är inte att man ska stå där ute på den här balkongen liksom. Jag tänkte att jag ska köpa någon blomma som man kan ha där nere på balkongen. Jag tänkte att det kan vara lite fint inifrån och utifrån också. Så då såg jag Johnnys blommor är öppet till 16:00, 16:43 nu. Så då tänkte jag att då smiter jag in där en liten sväng också. Köper någon blomma till balkongen. Jag är fresh hämtad. Jag köpte en sån här. Jag skulle egentligen ha...
12 stycken. De hade bara en kvar, så jag ska försöka hitta snäll till någon annanstans i de här blomlådorna vi byggde i förra vloggen under fönstren. Annars får jag väl skaffa någon annan blomma, någon vit blomma. Köpte jag jätteverbena, de här blir ju superstora och fina. Så köpte jag den här faktiskt till balkongen. Åh, vilken är den? Oj, jag hittar jag sönder den här nu. Ja tack. Ja, Robert, vi pratar om en händelse som ägde rum Ankarvägen i Åker. Hej Selma. Lite som brotes. Men det här är inte brännässlor. Nej, det ser ut som brännässlor nu faktiskt. Men det här heter jätteverbena och de blir jättestora och fina sen. Ska sätta in kruka. Är de större än dig? Ja, ibland. Jo, nu drar jag inte och letar efter mig. Jag tittar runt hörnet där. Vart tog mamma vägen? Hej! Här är jag! Oj, vilket... Oj. Jag inser ju nu att den här är ju väldigt stor. Oj, oj, oj. Jag vet inte om den får plats. Jag känner ju lite nu att jag skulle haft två små sådana där på sidan också. Jag funderar nästan på om jag ska dela den där blomman på två, eller på tre. Det kanske jag skulle göra. Det blir så bra så. Klockan är nu 5. De ska komma om typ så här 20 minuter från företagarna och typ intervjua oss lite grann. Så här. Alltså jag tycker sånt där är så jävla jobbigt. Det är därför jag alltid liksom tackar nej till poddar, intervjuer, nyhetsmorgon, tidningar. Jag tycker att det är så jobbigt. Alltså jag vill bara leva det livet jag lever här liksom. Jag vill inte göra något mer, jag behöver inte synas något mer. Jag tycker att det är lite jobbigt. Jag är skitnervös nu, jag blir alltid så här nervös. Sen brukar det alltid gå bra efteråt liksom. Men... Och var jag inte trött innan så blev jag ju det nu i alla fall. Jag blir så dränerad. Jag blir så nervös. Men det gick bra. Det var trevligt. Nu ska vi natta barn för nu är klockan redan 8. Nu ska vi sova. Jag kände bara så här att vi är så trötta. Så att nu... Hallå, han vill han inte klappa in mig eller? Hallå? Sätt oss här i pergolan. Sug åt oss de sista minuterna av solen. Jag tror att det kommer gå ner snart, så det blir jättekallt. Och då vill vi säkert göra någonting annat. Men vi tänkte att vi skulle passa på. Sitta och mysa lite. Spela ett kort. Varsågod, min stjärna. Thank you. Vad ska vi veta nu då? Jag går igen för mig på en sån här grej. God morgon förresten. Nu kan det vara så att jag bara har typ ett sminkat ögonbryn eller ett halvt sminkat ögonbryn eller någonting. Jag satt och sminkade mig. Oskar och Svea låg och sov och så
var Elsa inne och lekte på mitt kontor när jag satt och sminkade mig där i fönstret. Och så tog hon tag i en sak, sprang i full fart ut mot vardagsrummet, snubblade och dörren var liksom öppen. Så hon snubblade liksom med händerna framåt så här och dörren rakt i ansiktet. Så det skedde en liten olycka där. Så där är avslutat. Åh nej, det där är en brännäsla. Aj, det fick hon ont i handen också. Aj, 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 kom. Aj, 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 det är ont. Där du, fick du. Jag har köpt lite mer ägg ifrån Krigegårds. Hur är det nu då, Oskar? Ska toppen vara uppåt nu? Jag har i alla fall köpt mer ägg från Krigegårds hus. Paduanägg. Alltså det är det fulsötaste hönan jag har sett. Våra hönor är ju inte så duktiga på att ligga på ägg heller, skulle jag säga. De ligger på dem lite en vecka och sen bara lämnar de dem så de blir kalla och då dör ju allting på en gång liksom. Eller ja, de kan ju gå och äta och sådär, men de lämnar ju dem inte länge. De har inte varit så duktiga, så de fick inga. Vår äggläggningsmaskin fick 4, men det var ju bara 2 stycken som klarade sig. Så nu försöker vi med 12 paduan här. Okej, vi äggjaktar inne i ladan då. Pappa säger att det finns jättemycket ägg här inne. Vadå? Här? Ja. Kom, Svea! Oj. Men ska vi inte låta dem vara här då? Oj, titta! Oj, oj, oj! Va? Är det sant? Får jag mer ägg här? Det var oj, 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 men gud vad se. Nej. Jag hittade en igen. Vem är det som ligger här då? Herregud. Den svarta hönan igen. Smyger in i ladan och lägger ägg i. Men gud, vilken fin liten skål om man lagt äggen i där då. Ja. Du, vad bra Selma. Vi kan leta ägg. Tänk som hönan sa jag, så hittar du dem. Där ligger det också. Kul med lite äggjakt här ute i ladan. Kan det ligga lite överallt. Elsa, vill du måla på en också? Vill du måla på den här? Här får du måla. Varsågod. Wow, vad fin du. Vem tror du klippte gräset till klockan 12 i natt då? Du! Det var jag. Jag har lärt mig hur gräsklipparen funkar. Klippte hela ytan på... andra sidan, den är så stor. Alltså den är så stor, det är som en fotbollsplan. Vi har... Nej, här har jag inte klippt, bara på baksidan. Alltså vi försöker få tag på en robotklippare, men det är slut så att det hela Sverige ser ut som, men fram till september. Är det någon här som jobbar i någon butik som vet att de har kvar en robotdammsugare, en robotklippare som är i den lite bättre klassen för väldigt stora gräsmattor, så får ni gärna säga till. Och nu har du hämtat en trimmer, eller? Jajamän. En laddningsbar, laddar, vad säger man? Batteridriven röjsåg. Batteridriven röjsåg och inte en bensin, sån här tung jävel. Precis. Får se hur mörkt det blev här då. Och har du fått en dörr i pannan eller? Oj, inte måla på mig. Oj. Har vi glasspaus? Ja. Vi ligger ute i skuggan och målar, lyssnar på Disney. Ditt huvud sticker lite i solen. Käk min glass. Kanske ska plocka fram parasollet idag? Ja. Oskar nattar Elsa. Ska njuta lite av lugnet en stund. Sen ska jag plantera min jätteverbena. Vilken är jätteverbena? Jag köpte den där lilla blomman där som såg ut som brännäsla. Elsa trodde att alltså, hon brände sig på brännäslan. Så lyfte jag upp henne sen och bärde blomman. Och hon bara... Skitsur. Hon trodde att jag höll en brännäsla bredvid hennes arm. Att hon kopplade direkt liksom och lärde sig att... Ja, den ser verkligen ut som en liten... Rörde hon den? Eller den ser typ ut som en liten brännäsla om man... Rörde hon den? Är ett barn. Ja, en annan. Pappa.
parasollet. Var det förra året vi letade efter såna här parasollfötter och var slut överallt. Så vi gjorde en egen av en stock. Jättebra. Fan, lite snyggare också än sina plastfot. Jag ska plantera ut, kommer ni ihåg de här solrosorna som barnen planterade själva, som de typ dränkte, trodde jag. Så att jag, för att de inte skulle bli ledsna, så planterade jag ut två stycken av mina två små solrosor i deras kruka. I Selmas kom det upp, tre nu. De tog sig ändå. Men kolla, vad fina och stora. Kolla den här. Den ser ut som en gigantisk maskros. Jag tänkte att jag ska sätta dem inne i lilla växthuset här så att de inte blåser av. Hon såg vattnet, eller? Nej! Åh, vatten! Värstens var det blåst här då. Gud, vi hade så himla varmt hemma så vi bara, vi drar till vattnet lite grann. Och här var det fasiken blåsigt. Oj, oj, oj. Vi är hemma igen klockan 5:30. Vi är på middag. Hello Fresh, hamburgare och potatis, pommes. Jag ska stoppa in maten i ugnen. Det går så snabbt nu så det är helt sjukt. Ser ni hur bra det är här med det här kompostgallret nu? Jag har liksom bindit upp plantan och så hänger gurkorna ut. Här som man lätt ser om man kan plocka dem. Och på den här växten kommer det också jättemycket. Men nu är det varmt här inne, hörni. Nej, men kolla vilken gullig liten krusidull. Det är de här som de liksom tar tag med. Och ja, sallad var det. Ja, så mycket sallad. Jag har precis natat barn. Nu är han igång igen. Innan vi gick och la barn så sa jag så skulle jag gärna vilja få bort lite skit på gården. Alltså den här som vi tog hit, grävmaskinen hit. Få bort grävmaskinen, få bort släpvagn, få bort traktor. Och sen var jag på natta barn och så kände jag bara så här efteråt, nej, jag kanske ska komma med förslaget att vi går och sover istället. Men nu är han igång och gräver det sista så att vi ska kunna åka på box grävmaskinen. Ja, då kör vi då. Nu har jordgubbsplantorna börjat tagit sig ordentligt. Så nu tänkte jag att vi kanske inte behöver ha något skydd här längre från hönsen. Kolla vad mycket blommor det är. Mycket gubbar det kommer bli. Kolla. Wow. Oj. Så skillnaden på... Det växer så mycket bättre det här uppe. Ja. Så jag tänkte komma med förslaget att vi kanske ska sova. Jaha. Så börjar du gräva. Ja.